Vi kommer ha en giveaway på den här kniven. Glöm inte likea, kommentera och prenumerera på kanalen så är ni med i tävlingen. Hej! Hej alla mina kära gambling addicts och välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Idag är vi inne på KnifeX som är en helt ny gambling-sida. Jag har kört på den någon gång innan. Och jag tycker den är riktigt nice. Den har Crash, den har Wheel, den har Mines. Ja, den har massa olika typer av games som man kan spela helt enkelt. Och vill ni få upp till $6 med min promocode så kan ni gå in på Gifts. Sen kan ni gå ner här till promocodes, skriva in min kod Svensk Drama, klicka apply code så kommer du få upp till $6 att spela för. Som alltid så kan du skriva in två olika koder här, så den ena koden får du $0.1 för varje 100 personer som lägger in, och sen den andra koden så kan du få upp till $500 när du depositar. Så här kan du skriva in koden helt enkelt. Okej, vi gör så här att vi joinar det här gamet och så kör vi join the game. Vi lägger in $19 på crashen och så ser vi hur långt den går. Så det här är animationen, det är tomten kastar runt knivarna. Och vi crashar på 1,46. Vi slänger in 19 igen och testar våran lycka. Så, andra crashen. Vi har torskat 19 och vi måste köra gånger 2 för att få tillbaka våra cash. Kom igen crash. Okej, vi hoppar över till wheelen istället. Vi tar buzzkill och så kör vi på gånger 3 på röd. Och vi kör 20 på blå. Så röd eller blå så vinner vi. Den är lite annorlunda än vanlig roulette faktiskt. Så röd eller blå, röd eller blå. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Röd eller blå, röd eller blå. Yes, röd, snyggt, fuck. Nice, nice, nice. Okej, så vi vann på röd, vilket innebär att vi la in 20 och så fick vi tillbaka gånger 3. Så vi fick tillbaka 60 den här gången. Fett nice. Sen har de även mines, så jag tänker att vi kör 3 mines och vi bettar våran 60 och så kör vi. Okej, vilken ska vi välja? Vi väljer den och vi väljer den och vi väljer den. Nej! Fuck! Okej, vi väljer en till. Det här är 24 mines, så väl... Aha. Alltså... Okej, så vi har köpt lite mer skins och jag ser att crashen går bananas. Den är på 38. Jag tänker så här, vi testar crashen igen. Så kör vi en AK och så kör vi join the game. Så, nu kör vi. Crash. Vi är uppe på 1,2. Kom igen. Gå upp, gå upp. Ja, snälla. Kom igen. Ska vi casha ut på $100? $90. Gånger 2, gånger 2. Vi cashar ut. Nej, fuck. Vad gjorde jag? Oj, oh my god, jag hade auto cash out. Ja, men det var bra, nice. Vi fick ut en kniv i alla fall, titta. Sexy. Okej, som sagt, de har ju upgrader som ni vet att jag älskar. Så jag tänker vi kör en Neon Noir till en Classic Knife, 31%. Och ser vi hur den här animationen är. Okej, 31%. Och den rullar. Åh, oh, ej, va? Ej, jag trodde vi skulle torska, va? Du driver 30%, ej. Oh my god. Ja, det där trodde jag inte. Okej, vi är tillbaks till wheelen. Jag tänker så här, vi kör frontside misty och så kör vi röd och så Asimoven på grå. Så grå eller röd för att vinna. Okej, den rullar, den rullar. Röd eller blå? Röd eller blå? Kom igen. Röd eller blå? Nej, jag menar röd eller grå. Vad fan säger jag? Röd eller grå och röd. Oh, nice. Så bra, snyggt. Så ja, fan vad nice. Gånger 3 till och med. Jag känner röd alltså, jag känner röd. $100 på röd. Kom igen, kom igen, kom igen. Låt oss få den här, snälla. Okej, okej, okej. Kom igen, $100 på röd. Vi kommer få $300 om vi vinner det här. Kom igen, kom igen. Röd, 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 röd. Ja, ja, ja. Nice. Gloves, titta boys. Snyggt, så ja. Fan vad nice. Okej, vi kommer köra sista crashen. Vi kommer cash outa på... Vi kommer köra lite fegt. Vi tar flipknifen. Vi kör join the game. Så gör vi. Och så ser vi. Okej, okej. Där, kom igen, vi har kniv inne. Kom igen, 1,5. Och vi cashar. Boys and grills. Fy fan vad vi gjort profit. Fan vad nice. Glöm inte av, likea videon, kommentera vilken sida ni vill att jag ska spela på nästa. Alltså vi gör riktigt bra profits på den här sidan, shit. Som sagt, vill ni ha $6, upp till $6 att betta för, gå in på Gifts. Promo code, skriv min kod, Svensk Drama. Klicka apply code så får ni ha en fortsatt trevlig dag helt enkelt. Ha det fint, hej.